Tjena och välkomna till ännu en Let's Play-del av Sonic Adventure! Äntligen kör vi lite Sonic igen. Det var flera månader sedan jag la upp en Sonic Adventure-video. Men nu är den tillbaka. I'm back on track så att säga. Nej, men i alla fall. För avsnittet så klarade vi Sonics bana, eller Sonics Adventure, helt och hållet. Som ni ser på hörnet där, 100% clear. Så att ja, Sonic är vi klar med. Under vilken blir han näst då? Jo, såklart. Det blir då räven Tails. Så att ja, nu ska vi då ett adventure på Tails perspektiv. Hur det var när han gjorde sitt adventure. Det är exakt samma tidpunkt på alla de här gubbarna, men det är deras perspektiv. Och ja, det har jag säkert berättat innan. Men i alla fall, vi börjar då med Tails. Miles, Tails, Prower. Jag vet inte, vad fan säger man? Oh, skitsamma, nu börjar vi. Game. Here I come, Sonic. Tails är typ som Sonics sidekick, tror jag att man säger. Men i alla fall, vi är på Station Square. Och ska vi se om vi kommer ihåg vad som hände från början med Sonic. Tails flyger på ett flygplan. Det är trevligt. Everything's working great. All systems go full speed ahead. Full speed ahead. Här ser vi då Tails åka med sin lilla flygplan. Uh-oh. What's this? Och det händer någonting. Den verkar krångla. Åh nej. Åh nej. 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 Åh herre jäklar vad han spinner runt. Och skriker och uh-oh. Nej. Störta. Inte. Där. Åh. Wow. Nice. Och han ser skiträdd ut. Öppen mun bara. Ah! I alla fall. Tails tappar kontrollen som in i bängen. Och om vi kommer ihåg när vi var Sonic för typ första avsnittet så kraschade han. Eller kraschen, såg man Tails crash så här. Och där hittar vi Sonic. Om vi kommer ihåg på första banan på Sonic så hämtade faktiskt Sonic Tails här. På Sonics första stage. Så det är snällt av Sonic att han hämtar Tails när han störtar. Vi är tillbaka till Station Square. Vi har inte börjat spela än. Men i alla fall. Här kommer cutscene igen. I saw you come down. Oh boy. So what went wrong anyway? It's not like you to crash like that. Yeah, it's just that I'm testing a new prototype power supply and it's not fully compatible yet. Nej, det var inte så bra, Tails. You can always borrow my plane, the Tornado, if you want. Tornado. But if I can make this work, it'll run circles around yours. Uh-oh, han har Chaos Emerald. I was lucky to find one of the 7 Chaos Emeralds. They have unlimited mystic. Han vill bara, Tails vill bara ha en värsta grym flygplan. Det är därför han vill ha sina 7 Emeralds. Det är lite roligt. Yes, vi ska till Mystic Ruins som Tails sa. Första tåget till Mystic Ruins och sedan... Där, jag skiter sig ihåg, är det ut här? Det var så länge sedan jag spelade det här spelet så det är sant. Men... ja, hur ska vi? Vi ska till Mystic Ruins, ta tåget dit och gå till Tails workshop där hans... fina mästerverk blir gjorda eller något kul sånt där, ja. Vi drar upp till tågstationen och där står du och hänger, men vi drar in utan att betala någon tågbiljett. Ajajaj, akta så inte tågvärden kommer och kastar ut den med huvudet först. Nej, men Mystic Ruin ska vi till. Här har vi varit många gånger innan som Sonic, men nu är vi Tails. Och jag kan väl visa lite vad Tails kan och inte Sonic kan.
Tails springer typ lika snabbt som Sonic, kolla. Han springer hur bra som helst med sina fina svans. Det är typ två svanser. Nej, så säger man inte. I alla fall, Tails kan hoppa, precis som Sonic. Men istället för dubbelhoppa och attackera så flyger Tails typ upp några sekunder och så ner igen. Och så om man trycker på X eller B så slår Tails med sin svans så här. Och det är ju bra. Men nu kommer en cutscene igen. Well, well, well. If it isn't Sonic and Tails. Eggman! Pilot. It's Eggman! I am Dr. Robotnik, the most cunning scientific genius. Han är så ful, Eggman. Kolla på han. Kolla på han. Man bara... Fy. Fy. Eggman vill fortfarande ha äcka Chaos Emerald. Och precis som på Sonics perspektiv så är det exakt samma som Tails perspektiv. Han hämtar den här de fula taggarna som kommer fram snart. Och tror att han kan döda oss, besegra oss, men det tror jag inte. Tyvärr, Eggman. Du är kass. Det blir aldrig bra. Alltså det var typ ett år sedan jag började med den här Let's Playen. Jag känner mig dålig. I alla fall, Eggman Hornet. Vi ska döda han. Ta dig en ring. Kommer det, alltså det är exakt samma bana eller samma boss som på Sonic. Nu kommer han full power. Och här är det bara att använda Tails spin-attack med sin svans. Easy peasy lingon squeezy. Lingon squeezy. Nej, skoja. Som full power in your head. Kan man typ inte flyga på en så här? Nej. Kanske inte. Vi ska bara attackera Eggman en gång till så är han eliminerad av Tails Miles. När jag var liten så trodde jag att Tails var en tjej. För han lät som en tjej. Men nej, han är en liten pojke. Ja, där dog ju Eggman. Eggman, du är ett ägg som inte kan... som inte kan någonting. Ett ägg. Yay! Jag kommer inte ihåg vad som händer. Faktiskt. Vad är det som händer? Han typ sjunker ner på marken. Helt mongo, men i alla fall. That was just too easy. Kolla på Emerald bara studsar. Åh nej. Just det, Tails var ju så dum med huvudet och bara går med Emerald helt öppet. Vill gärna lära dig Tails. Det där är inte bra. Chaos. Där är han Chaos igen. Och Eggman bara håller i Emerald som en, det vore en så här DJ bara jiki. Han bara håller upp och så här. Yeah. Och här får då Chaos en till Emerald och blir stor. Det har man inte sett förut. Alltså det är så lång cutscene att det inte är sant. Och man har ju sett den här innan också. Det är det som är så jobbigt då. Men... Kom igen. Öka takten. För det här har vi sett innan, eller hur? Så det känns lite onödigt att kolla igen. Men vi kan inte göra så mycket. Vi måste helt enkelt kolla. Jag tror efter den här cutscenen så ska vi göra Tails första stage faktiskt. Och det blir då det sista vi gör i detta avsnittet.
keep him away from more emeralds. Call me in. So what do you say, Sonic? Let's find the Chaos Emeralds before Eggman does. Vad smart vi är, Tails. Ska vi ta det först? Så där, vi ska till Tails första stage. Och den ligger ju här borta. Wee! Här står han och hänger igen. Går förbi han och... Nej, just det, vi ska hämta den här nyckeln. Det glömde jag av. What's up? Här står du och hänger. I saw this weird plate in the cave. And on it, it's in an... Blä, blä. No. Jag ska inte prata engelska. Vi fortsätter att hämta bara nyckeln i Tails workshop innan vi... Där har vi nyckeln. What's up, nyckel? Kan man flyga med den? Nej. The windstone. It looks like a key. But you don't say. Det sitter ut som en nyckel. Det ser ut som en staty. Som en pris som man har vunnit den här. Men ja. Det är ett spel så. Så där. Lägg ner den då. It's floating. Yeah. Och så där åker vi upp. Och fast helt typ fastnar upp i luften. Windy. Valley. Första action stage då av Tails Mile. So yes, find the emerald before Sonic. Ja, så ska vi racea mot mest... Åh gud, det ska komma dit innan Sonic. Det känns ju inte... Det känns helt orättvist. Men kolla... Okej, jag skojar bara. Tails är minst lika snabb, om inte snabbare med sin svans. Kolla. Helt sinnes. Och vi kan ta genväg. Yay! Men ja, det känns lite konstigt att man måste tävla mot Sonic. För Sonic är ju Tails kompis, bästa kompis egentligen. Att man måste tävla mot han känns ju inte så jättebra. Oj, nej! What the... Vad hände där? Så, nu är vi här igen. Och inte med den här konstiga vinkeln bara... Vad ska man? Hit. Jag fattar inte vad som händer. Hur är det? Hittills så leder Sonic. Aj, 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 poff. Åh, herregud, vad konstig vinkel. Ta en genväg. Haha, inte alls en genväg. Yes, vi leder över Sonic. Känns ju bra. Känns riktigt bra. Mindfuck högsta nivå. Wee! Och där klarar vi banan! You win! Yes. Time 1:41. Det är inte så dåligt. Nej, det var inte så dåligt Tails. Det var jättebra. Vi klarade det. Även om jag dog en gång. Men sånt händer. Nu kommer jag inte ihåg vad som händer nu. Men om det är en cutscene så kollar vi på cutscenen innan jag avrundar detta avsnitt. Nej, det hände inget. Men... I alla fall, jag avslutar avsnittet här nu och tack så mycket för att ni kollade och jag hoppas ni tycker det är okej att jag börjar med den här Let's Play igen. Skriv gärna i kommentarerna vad ni tycker. Men i alla fall, tack så mycket för att ni kollade så syns vi i nästa avsnitt. Så ha det gött, hej då!